Nu ska ni få följa med på Atlas första läkarbesök. Eller liksom, han var just läkare när han föddes med, men är nu satt som sjuk. Sjukis. Han är sjukis. Tredje dagen han har feber. Och innan har det inte varit så hög feber, men i natt gick den upp till 39. Så då ringde vi vår, ja vad är det? Är det en vårdcentral eller? Vi är medlemmar på Sofia Hemmets barnsjukhus. Så ringde jag dit och då sa de att eftersom att han har en hosta också och nyser och snorar jättemycket, så sa de att vi skulle komma in och lyssna på hostan, för hon hörde den i bakgrunden och sa att den lät lite trång. Alltså det är nog säkert ingen fara, men det känns alltid lite jobbigt när det känns när ens älskling är sjuk och inte mår så bra. Ska du ha pyjamas på dig på sjukhus? Nej. Ska vi ta på något annat? Ja, det tycker jag. Då gör vi det. Aj. Hej, min älskling. Det är nog såklart inte någon fara. Men när de är så här små så har de väldigt små luftvägar. Så det är väl typ bara det man vill se. Och när han hostar så låter han liksom så här efteråt, som att det gör ont. Men det kan ju verkligen bara såklart ont i halsen, ont. Men jag vet inte, jag tror att jag har sagt det förut i någon av vloggarna. Men jag tycker att det är viktigt att, alltså om man är sjuk, om man är dålig eller alltså hittar en konstig prick eller en konstig knöl på kroppen, så är jag uppfostrad till att man går inte runt och tänker att det ska gå över och tänker att allting inte är någon fara. Utan jag är uppfostrad. Ja. Jag är uppfostrad till att man går och tittar upp det. Man går inte runt och låter någonting inte vara så bra. Nej, jag vet älskling, det är inte så skönt att ha feber. Nej. Ja, så nu har jag tacklat på dig ju. Jag har snart påklädd dig nu. Så han har ätit väldigt dåligt i natt, eller ammat väldigt dåligt i natt. Sen så gör man ju det när man är sjuk. Men en bebis kan ju inte gå lika lång tid utan att äta som en vuxen människa. Nu bokstavligen forsade jag dig att äta, visst. Jag har inte riktigt tagit tutten i dig och så ville du inte ha och så skrek du att du inte ville ha flera gånger. Men sen så tryckte jag lite mjölk i din mun. Och då blev han lite sugen. Så då åt du faktiskt lite, inte mycket men lite. Det var bra, det gjorde det lilla mammahjärtat glad. Okej, nu drar vi. Det är väldigt mysigt, det är äntligen vår ute i alla fall. 16 grader nu klockan 10 på morgonen. Det smakar äpple. Det är gott med äpple. Det är gott. Hur är allmäntillståndet då älskling? Upp och ner va? Bra. Här är då barnavdelningen. Det finns ju massa olika. Ja, jag vet älskling, men nu så ska jag läkaren titta på dig. Ja. Ja, vad sa läkarna då? Är det något allvarligt? Nej, det är det inte. Jag trodde inte att det var något allvarligt heller. Men han andades lite så här snabbt ett par gånger. Och att han fortfarande är sliten i 5 månader. Då känner jag att man vill kolla det. Man vill kolla så att det inte är något problem med andningen. Men jag sa innan, jag är liksom, jag går hellre och tittar upp saker på en gång. Och så kan man släppa det. Än att gå runt och kanske vara orolig och fundera på om det är något allvarligt. Och nu var det inga konstigheter. Hej! Oj, träffade jag en bekant där. Holger. Jo, nej men jag tycker man bara kollar upp det, så behöver man inte gå runt och vara orolig och fundera. Oj, vad smutsig lins. Så, syns jag bättre nu? Ja, lite. Eller? Ah, ja. Han hostar ju och han är snorig.
Men det var inga problem med luftvägarna. Det är huvudsaken. Så nu har vi varit ute och tagit på en liten promenad. Och han har sovit i vagnen. Och nu är vi på väg hem och ska vila. Och så ska jag få i honom lite mer vatten också. Dricker vatten med sked. Så att han får i sig extra vätska. Det behöver man alltid när man är sjuk. Men titta här. Vad är det här för något härligt bud? Det är balkonggrejer. Är det från Rusta? Åh, fan, trevligt. Ja. Här är det ju som vanligt ett småbarnshem. Man börjar packa upp saker. Sen hinner man inte fullfölja allting jämt. Visst, älskling? Vad tror du? Om du tänker dig att sitta här i en liten stund. Kan du det? Åh, hopp. Så. Kan du tänka dig sitta där lite? Ja. Så, den här tog vi upp från vagnen. Såna inläggningspads till brösten. Men det läcker så mycket när man ammar. Gud vad smidigt. Såna här lampor som går på solceller. Och den också. Så smidigt. Så miljövänligt. Wow. Det var snyggt av er. Se om bebis tillåter att sätta upp de här. Man har tur. Men det här blev väl supermysigt. Bindo with the switch again. Boy deliver like he happening. Call with they just give him. Så, en kan vi ha öppet. Och du då, sitter du här och sköter dig? Ja, det gör du. Hej, älsklingen. Är du sjukis men du mår bättre? Ja, det är bra allmän tillstånd. Ja. Ska mamma tvätta händerna? Tvätta alltid händerna när man kommer hem. Jag tycker det är sinnessjukt. Folk som inte alltid tvättar händerna när de kommer från utomhus. Först det jag gör. Det är lite vettetikett att alltid tvätta händerna. Sådär. Jag tänkte också att jag skulle svara på en fråga med Atlas. Jo, men jag fick en fråga då hur det är att vara mamma. Och för så nytt är det inte längre. Nej, det är det inte. Nej, nu har det varit det faktiskt. 5 månader har du funnits i mitt liv. Ja. Och jag ska säga att alltså, det går inte att föreställa sig hur det är. Fast man tror att man kan föreställa sig. För jag har ändå haft så himla många kompisar som har barn. Så är det någonting helt annat. Det kan vara jättejobbigt. Det kan vara jättejobbigt. Och speciellt om det typ var som inte nu natt men natten innan när det var jättestökig natt och han vaknade varje 30-40 minuter. Bara för att han var sjuk. Och då var det så här ett taget. Jag bara, vad ska jag ta mig till? För att jag hinner inte ens, jag hinner precis typ börja somna och så vaknade han. Men sen så blir det morgon och så tittar jag på honom. Och så får man en sån här. Hej. Så det är lite smile får man. Och då är allt glömt, allt är förlåtet. Det spelar liksom ingen roll om han har skrikit i en timme innan. Det händer ju aldrig, han har aldrig skrikit i en hel timme. Men det spelar ingen roll, allt är förlåtet. När man får det där lilla smilet så är allting värt. Så det är värt allting. Det är liksom, ja det där smilet. Då är det inte jobbigt längre. Och sen vad är det mer? Det är väldigt mysigt. Och det är så roligt för att säga, för på riktigt så nu är det så här, varje vecka. Vill du inte sitta här längre när jag kommer? För varje vecka, det här då? Titta på den kanske. Varje vecka som går så är det verkligen så nya saker som händer med honom hela tiden nu. Och det är så himla kul. Så nu ser man till exempel att han kan grabba saker. Och han har börjat grabba saker och ta dem till munnen. Och så här tugga och klia liksom. Han har inte fått mot händer men man märker att det är typ på gång. Så det är så roligt nu. Just nu är det så roligt. Första 3 månader är det ju bara lite en liten köttklump man bär runt på. Och då är det ju mest bara så här mysigt. Men nu är det ju bara, alltså nu är det så kul. Och sen så, vad är det mer? Nej, alltså det största tipset jag skulle ge, som jag hade gjort om jag hade fått göra om allting. För jag hade gjort annorlunda. Så det är en sak, det är att jag hade tränat honom att ta flaska också. Det är fortfarande pumpad bröstmjölk, men jag hade också tränat honom att ta flaska också. För det gjorde han ju där i början. Och sen så gjorde han inte det mer. För att jag fortsatte, för jag liksom inte upprätthöll inte den grejen. Så ja du, det är väl det enda. Jag hade gjort annorlunda, visst. Men du är en snäll pojke. Du är jättegullig.
Nu är du en snäll bebis. Ja. Och jag älskar att vara mamma. Jag älskar det att... Jag älskar lilla kejsarsnittet, jag älskar att föda. Så att jag ångrar inte det en sekund. För det var också en fråga jag fick. Och om jag hade fått komplikationer om jag hade, då hade jag inte heller velat ha en vaginal. Och jag säger absolut inte. Det kan komma hur mycket komplikationer med en vaginal också. Så absolut inte. Jag ångrar ingenting. Om ni har några frågor så går det jättebra att ställa det också. Kanske vi ska köra... Ska vi köra en fråge... Ja, det gör vi faktiskt. Det är en jättebra idé. Vi kör frågevlogg. Ställ frågor här under. Ja, så svarar jag Atlas. Och kanske Douglas om ni har tur. I nästa vlogg. Okej? Tack för idag. Säg tack för att ni önskar mig krya på mig. Ja.